Så för en iakttagare som står stilla tycks klockan som rör sig dra sig efter med faktorn gamma. En linjal eller något annat som rör sig ser också kortare ut av samma orsak. Och det har fått namnet längdkontraktion. Vad beträffar hastigheter som är mycket lägre än ljusets är gamma inte särskilt stort. Jorden till exempel i sin våldsamma framfart runt solen förminskas bara med längden av en tändsticka. Och medan Lorentz var upptagen av att utveckla sin teori slog ångloket rekord med 160 km i timmen. Men med den hastigheten förkortas hela tåget med mindre än bredden på en atom i lokets målarfärg. Och samtidigt växte en liten pojke upp som skulle komma att sammanfatta och förklara alla de nya tankarna. Som skolbarn var han medelmåttig. Och under ett kvartssekel förblev hans liv händelselöst, åtminstone på ytan. Men år 1905, då han arbetade som tjänsteman på en patentbyrå i Schweiz, fick han sitt stora genombrott. Han publicerade då en kort uppsats i vilken han presenterade grunddragen i den speciella relativitetsteorin. Hans namn var Albert Einstein och han betraktade världen på ett mer omvälvande sätt än någon annan sedan Isaac Newton. Relativitet, hans sätt att se på saker och ting, kom att förändra innebörden av tid och rum. Han känner sig störd av inkonsekvenserna inom själva grunderna för fysiken. Kan tröghet och mekanikens lagar fås att stämma? Med Maxwells teori om optik och elektromagnetism. Einstein förstod att fysikens lagar skulle kunna vara heltäckande om man gav upp den gängse uppfattningen om tid och rum. Han ställer upp två grundsatser. Den första är Poincarés relativitetsprincip. Fysikens lagar är lika i alla tröghetssystem. Hans andra sats slår fast att ljusets hastighet är lika för alla iakttagare. Han tar helt enkelt för givet det fenomen som Lorentz har kämpat för att förklara. Och enbart med utgångspunkt från de här två satserna kommer Einstein fram till exakt samma ekvationer som Lorentz tidigare hade upptäckt. Men nu har de fått en helt ny innebörd. De grundläggande begreppen tid och rum har flätats samman. Den här idén kan förstås om man åskådliggör tiden som om den hade en egen dimension. Albert står stilla i rummet men rör sig genom tiden. På så sätt att en vertikal linje representerar en bestämd punkt, x är lika med 0, vid olika tidpunkter. Medan ett horisontellt tvärsnitt representerar samma tid på olika platser. Å andra sidan så följer en person i rörelse, till exempel Galilei, en sned bana. Så medan det som Albert ser på som en fast punkt beskriver en vertikal linje, framträder Galileis uppfattning av samma punkt som en lutande linje vid x' lika med 0. Men naturligtvis, om Galilei hade gjort skissen, skulle hans linje för stillastående varit vertikal och Alberts skulle luta bakåt. Samma system kan användas för att illustrera tidens relativitet. När Henry och Albert betraktar samma ljusfärg som brer ut sig, når den deras detektorer vid bestämda punkter i tid och rum. Det här kallar vi för händelser. Men under tiden ritar själva ljuset upp en kon.
Albert uppfattar händelserna på det horisontella tvärsnittet som samtidiga. För honom blinkar en av Henrys detektorer först. Sen blinkar hans båda egna till samtidigt. Och till sist blinkar Henrys andra detektor. Så han tror att de här två händelserna inträffar samtidigt. Men Henry tror att de här två händelserna inträffar samtidigt. Så det är inte bara Henrys linjer för konstant läge som lutar, utan också hans linjer för samtidig tid. För Henry äger samtidiga händelser rum överallt på ett lutande tvärsnitt. Så han tror att en av Alberts signaler kommer först. Därefter både hans egna och sist Alberts andra signal. Men det är klart att om Henry ritade upp bilden skulle han dra upp linjerna för konstant läge och konstant tid i rät vinkel mot varandra. Konstigt nog skulle det inte alls förändra ljuskonen. Det här sättet att se på saker och ting kallas rumstidsdiagram. Och många underligheter orsakade av relativitet kan åskådliggöras på det här sättet. Till exempel, Albert tror att Henrys linjal inte är fullt en meter lång. Medan Henry, när han ser Albert fara förbi, tror att Alberts linjal är kortare. På rumstidsdiagrammet mäter Albert längder på sin rumsaxel, där Henrys linjal är kortare. Men på Henrys axlar är situationen den omvända och Alberts linjal är kortare. Och hur var det med klockmysteriet? Hur kan båda tro att den andras klocka drar sig? På rumstidsdiagrammet igen. Följ bara de studsande ljusstrålarna. På Alberts tidsaxel är Henrys tickande mer utspritt än hans eget. Men på Henrys tidsaxel kommer Alberts glesare, oavsett hur han ser på det. I själva verket finns det mer än ett sätt att se på själva Lorentz-transformationen. Medan den först togs fram av Lorentz kom Einstein fram till samma ekvationer, men från ett helt annat håll. Lorentz använde ekvationerna för att förklara Michelson-Morley-experimentet. Men Einsteins mål var att fastställa relativitet som en grundläggande princip för all fysik. Rörelse på jorden. Då räcker Newtons lagar som bra approximationer. Men vad händer när saker och ting rör sig riktigt snabbt, nära ljusets hastighet?